God kväll. Kjell-Olof Feldtska paketet inleder Rapport sändning ikväll. Innehållet var magrare än väntat, men protesterna mot lönehöjningstaket är delvis beska. Det ska vi berätta om Anna-Lisa Stoican som på 40:e dagen bröt sin hungerstrejk. Här möter hon sin dotter på dagis. En vädjan från Rumänien finns bakom hennes beslut. I Rapport 1930, först regionala nyheter.